Då har vi resultatet klart för lopp 7, team Westholm. Vinner gör nummer 5, Chili med Corinne Cederoth på tiden 3.18.0. Tvåa i mål nummer 1, Björkens Index med Amelia Öhman. Och trea i mål nummer 7, Senise Juni Lindeberg. Grattis! Tack så mycket! Det här var Kylis första vinn. Ja. Jag hörde att ni hade ridit in henne själv. Ja. Hur var det? Det var väldigt roligt, han var snäll. Det är väl kul med en häst man har utvecklat själv och får vinna? Ja, jätteroligt. Men då hoppas jag få se dig och Kili i vinnarcirkeln igen någon gång. Ja, tack så mycket. Stort grattis! Tack!